alla beslut jag tagit i 20 år. Har lett hit. Sista dagen av min barndom avklarad. Och frågan är, blir jag en man eller blir jag en Iron Man i mitt nya kapitel? Och spydda. Alla bottnar. Ger inte upp, aldrig! Vi ska aldrig upp! Alla toppar. Alla sömnlösa nätteranger i lumpen! Ett enda ögonblick. Felix, you are! ...3,8 kilometer simning. 18 mil cykel. Ett fullt maraton. Det här är min livsdag. Mindre än 0,01% har gjort en Ironman. Ännu färre har utmanat David Goggins i det. Det ligger jävligt bra till. Nästan ingen har gjort det samma dag som de fyllde 20. Mål imorgon, din 20-årsdag. Vi kommer att säga you are an Ironman today. Det är nu vi ska fira! Men ingen har gjort allt det här på ett och samma år. Samtidigt som de genomför lumpen. Och inkrängningspassen, men det är svårt. Det här som är den riktigt stora utmaningen med det här resan. Gör hela svenska klassikern. Någonstans. Pensionärer glider från mig. Hela gruppen står på bröst. Superklassikern är inte död och det är det viktigaste. Och dokumentera allt längs vägen. Bara i mål. Mitt namn är Felix Anger. Jag är ingen Navy Seal. Jag är ingen triatlet. Jag är en vanlig människa som har haft en vision. Jag har spenderat all tid, energi och pengar för att den här visionen ska bli verklighet. Det här projektet kallar jag för ultraklassiker. Ironman är bara toppen av isberget. Precis över ytan hittar vi ultraklassiker. Men djupare, mycket djupare än så, hittar man mitt varför. Jag har alltid älskat livet. Men en tanke har hållit mig sömnlös många nätter. En dag tar allt slut. Den tanken har drivit mig. Så att när jag en dag ligger på mitt dödsbädd och kollar tillbaka på mitt liv. Då vill jag känna att jag gjort allt jag velat på den här jorden. Att jag lagt min tid på meningsfulla saker. Var nöjd, stolt. Att jag levt den absolut bästa filmen. Oh my god. Att jag maxat livet. Jag har lagt över 500 timmar framför datorn. Mängder med pengar. För att skapa mitt livsverk. Den här dokumentären. Det här är mer än ett lopp. Så bänka är bekvämt där hemma nu. Ta fram popcornen. Jag tror inte det har gjorts en sån här proffsig dokumentär av ett gäng 05-år i svensk historia. För det här är något du aldrig sett på svensk YouTube förut. Djuret springer på sin hand. Jag undrar varför jag gör det här. Anledningen varför jag tänkte att jag ska springa här. Han ser ut som spöket Nathan. Klockan är 01.30. Imorgon ska jag cykla till landet. Jag håller på att lägga ut min Lofoten-video. Man är lite sliten, man är lite trött. Inte det bästa. Ironman. Det har blivit en del sena nätter. I natt blev det 04. Men det stoppar oss inte från att göra dagens pass. Det är monsterpass idag. Vi ska cykla till landet 17 mil. Man måste show up. Man måste göra sina saker. Det sitter här. Jag cyklar inte 17 mil för att jag älskar cyklingen i sig. Vi är i Enköping. Över 10 mil kvar. Så sen lite löpning på det. 30 grader sol. Man ser folk bada olika stränder. Jag står här och käkar min smälta choklad. Och nej, jag offrar inte en hel sommardag på cykeln. Bara för att kunna äta en bit choklad. Vi är i Ramnäs. Cyklar
12,5 mil. Jag ska in med ett löppass. Jag försöker träna så mycket som möjligt utan hörlurar och sånt. Dels att komma ner i varv, dels att träna på att inte ha massa dopaminer runt omkring mig. När man väl sätter på musik så blir det en riktigt nice boost faktiskt. Jag cyklar 17 mil för att jag vet att när jag är på mil 17, när solen har gått ner och det är dags för löpning. Så där ja, då är pass 1 avklarat med cyklingen. Nu direkt ut, springa 6-8 kilometer. Skönt att käka lite riktig mat efter det. Det är då jag känner mig levande på riktigt. Här kan det se ut. Nu är 3 veckor kvar till Ironman. Måste ha hand om kroppen, äta, sova och köra bra rörlighet. Man står här och stretchar 23.00 mitt på sommaren. Jag hatar mest med Ironman-träningen och allt sånt där. Det är all jävla teknikstrul. Min kedja hoppar 3 gånger på ett och samma pass. Mitt i högsäsong Ironman. Det där. Vänta, du ska inte hänga med. Nej. Och så springer med. Jävlar! Är du Ironman-hunden? Då kör vi Ironman-hunden. Ja. Oj jävlar vad mycket snabbare du är med. Där ni får heja på Dante också Ironman. Så att det är så sjukt hur man har utvecklats. Och sen är det sjukt fint där. Så där, idag ska vi köra halv Ironman. Det är bara hälften av Ironman-distansen. Jag är jävligt taggad. Kanske inte riktigt, men det är 2 veckor kvar till Ironman. Nu fucking kör vi. Simningen är gjord. Kändes bra. Lite läskigt. Fortfarande rädd för gammelgäddan. Nu är det byte till cyklingen. Nu kör vi. Källa ut inte. Aldrig cyklat så snabbt. Då är det bara ett halvmaraton kvar. Det har gått från en halv Ironman till överleva i vildmarken. Fan, man tänker så här med halvmaraton är inte så mycket. Men det är fan lång tid. Jag fattar mig inte musik. Det regnar för skönt. Nej, fan. Stolt över det gjort hittills. Nu ska jag bara komma i mål. Där, då har vi officiellt gjort halv Ironman. Men sjukt, alltså jag klipper ihop tiden här. Dubblar vi det. Vi kommer nästan på David Goggins bästa tid. Helt ärligt, det är inte omöjligt att jag slår David Goggins bästa tid på Ironman. Ja, ni hörde rätt. Mitt nya mål var att slå självaste David Goggins. Även känd som världens tuffaste man. Och nej, det var inte hans första Ironman-tid. Inte heller hans näst bästa tid. Jag ska försöka slå hans bästa tid på min första Ironman. Det här är inte första gången jag höjt ribban under ultraklassiken. Jag hade gjort allting rätt i 2 månader. Och nu väntade mitt första lopp i svensk klassiker. Men vad är egentligen en svensk klassiker? Så året kommer se ut som följande. Lidingöloppet, 30 km löp, Vasaloppet, Vätternrundan, 315 km cykling och Vansbrosimmet, 3 km simning. Den ultimata utmaningen för en vanlig människa. Jag visste inte ens om jag skulle kunna komma till start på Lidingöloppet förrän 2 veckor innan. Och där var vi igång. Men när startskottet gick så överträffade jag alla förväntningar. Jag sprang 30 kilometer på 2 timmar och 24 minuter. Det här var det första kvittot på att disciplin över tid gör att du klarar nästan vad som helst. Och jag fick en idé. Tänk om jag kan göra hela svenska klassiken under 20 timmar och därmed göra en superklassiker. Något som endast 3% som har gjort den har klarat av. Helt plötsligt gick svensk klassiker ifrån att vara träningslopp inför Ironman till att bli en lika stor utmaning som Ironman själv. För problemet var... Jag var nybörjare på allt. Simning, skidor, cykling. Samtidigt som jag krigade i skogen varje dag.
Varför gör jag det svårare för mig själv? Kanske måste sluta sätta högre och högre mål hela tiden. Men det är bara så kul att utmana sig. Det spelar ingen roll hur många procent topp jag är. Det handlar mer om att jag utmanas, växer som människa. Jag behöver lägga ner allt och optimera allt runt omkring. Bevisa för mig själv att så länge jag tror på det och gör det jobbet, då kan jag klara av nästan vad som helst. Så att nu kör vi på de här nya tiderna. Jesus Christ. Det är ambitiöst. Om inte det här var nog, så skulle jag utan erfarenhet få ihop min livsdokumentär. Fuck vad nice. Funkar inte med drönaren. Ska filma till min dokumentär. Kaputt. Behöver fixa det. Ännu en sak. Samtidigt planerade min livsfest. Jag hade ingen boende eller bil till Ironman. Och jag hade bara 2 veckor på mig. Liten träningstävling. Jag tränade på växlingar framförallt. Bytet gick sådär. Jag känner mig lite overwhelmed för att jag hinner inte med det jag vill göra. Känns som 3 veckor ska jag min livs största utmaning. let's go! Faktiskt fått boende och lite annat i Kalmar. Bara för att optimera min Ironman-träning baserat på det schemat vi har lagt upp tillsammans. Vi har fixat hyrbil. Kolla, här är fan riktigt sjukt. Grattis på födelsedagen, står någon namn. Och där står det Felix. Jobbat i flera timmar. Har vi sista långpasset. Jag kommer ut nu i 5 timmar. Det är helt jävla sjukt hur du kan känna så fruktansvärt jobbigt innan. Man är så otaggad, man är så trött. Det kan må så jävla mycket bättre efter. Peak Ironman träning. När man ändå gör det som man lovade. Det tar mycket tid. Som är jobbigt. Så kommer man ut på ett kortare löppass efter. Nej, det är varför jag tränar. Tjena, hur ser dina möjligheter ut att det kommer ett Kalmar nu på lördag? Alltså nu på lördag, om 3 dagar. Alltså wow, det här projektet är verkligen inte bara själva loppet. Idag skaffade jag 2 stycken kameror, men vi har gjort en plan. Suttit här, klockan är 11:30. Jag kommer köpa en helt ny drönare bara för att kunna ha det här på plats. Nej, vi går ju all in. Vi ska bli som visionen. För 14 000 och kronor på kortet. Vi är fortfarande nybörjare, men vi ska satsa mot månen. Och egentligen borde jag bara fokusera på att äta, sova. Men här sitter man ganska sent. Jag har gjort förberedelser djupt till nu. Jag är lite utmattad faktiskt. Men imorgon drar vi. Imorgon på morgonen. Han är väl på plats. Det är bara njuta. Ja, nu har jag börjat filma. Om jag vill vända om kameran, då finns en knapp här. Trycker. Ja, antingen där. Exakt. Så. Så där är jag efter. Alltså extremt jävla mycket. Upp och ner, berg- och dalbana. Mycket träning och sådär. Konstant planering för att få ihop mina 2 jävla största projekt i livet. Ironman och det här filmprojektet, dokumentären, ska jag runt det. Jag tog ner kompisar som ska hjälpa mig att filma. Ja, men nu är vi igång och det viktigaste för mig är att njuta. Det här kommer vara min kanske livshelg på många sätt och vis. Jag fyller ändå 20 på lördag också. Det är sista dagarna av barndomen nu. Väg ner nu mot Kalmar med Arvin och Nima. Så att, vi är lite småsena till racebriefingen. Vi ska hinna dit 16:00. Men med det sagt ska vi bara förbi de här köerna. Och sen åker vi till Kalmar. Jävlar, här kommer jag dö. Det här kommer glömma mina livsjävla moments. Jag kommer ifrågasätta allting. Och hit ska vi. Shit, nu är vi här i armen. Här är helt jävla sinnessjukt.
där borta? Där borta har vi målet. Alltså om typ mindre än 2 dygn så kommer jag stå där inne. Kommer min livsmoment, jag kommer gråta, jag kommer krama mamma. Ja, det är helt sjukt. Alltså, alla beslut jag har tagit i hela mitt liv, i hela barndomen bygger upp till lördag. När jag faktiskt ska stå där, krama mamma. Förhoppningsvis har jag slagit David Gook. Helt sjukt. Men nu ska vi i alla fall till Kalmarsalen. Vi går igenom alla 1000 jävla regler. Regler om att jag inte får filma när jag kör. Welcome to Kyle. You will be the ears up in the Saturday morning. We will share for you. We will give you energy to help you reach your dream. We only demand one thing, and that is to race with a smile. Det kommer du höra på lördag morgon igen. Det är 5:30 är på Transition. När ni har sovit lite halvdåligt. Han har varit lite spännande. Och det längtar vi till. Vi längtar till hela året. Ni är anledningen till att Kalmar har blivit utsedd till världens bästa lopp. Världens mest rekommenderade lopp. Världens bästa drömbana. Många år i rad. Ni har vågat säga ja till att göra Ironman. Och ni har valt det bästa av alla arbetare som finns. Ni kan ge er själva en mycket större applåd! Sen var det här med reglerna. Omöjligt att hålla 12 meters avstånd. Så vi är alla de perfekta idrottspersoner som vi kommer inte att drabbas av. Vi använder inga telefoner eller musikspel. Kameror eller video eller någonting sånt där. Jag är med dem. Jag har gjort det som nästan alla andra tänker är omöjligt att göra. Landa i det lite stund. Och så äter den där goda soppan. Det där man har. You will have on Saturday the day you have dreamed of. And the best way to do that is to embrace the journey that has got you this far. And when you are racing on Saturday, I want you to remember your why. Because I know that every single one of you has got that deep, deep-seated why inside you that got you out of bed on those dark mornings, got you onto the train, got you out the door, got you into the pool, got you to work, got you back out the door again. And it's that why that will get you to the finish line. When you're out there, especially on the marathon, when the tree starts to hurt, and trust me, it will hurt. And you will be wondering, what was I thinking when you signed up? And in that moment, it's really, really easy to step off the course and go back home to your accommodation. But it's your why that will bring you down the magic carpet to the square. And one of us will have the privilege of declaring that very unique title that very, very few people on this planet possess. That title, those 4 words, you are an Ironman. So congratulations on getting this far. You've achieved the hardest part of your journey. Saturday is a gift, and your why will unlock your greatness. Lycka till. För att verkligen förstå mitt sanna varför så måste jag gå in i det djupaste djupet. De första veckorna i oktober 2023 nådde jag vad jag tror kommer vara min all time low. Under 2022 och 2023 levde jag en emotionellt komplicerad situation. Och ibland kändes det som att jorden höll på att gå under. Samtidigt så hade jag lovat mig själv
Att när jag är 20 ska jag vara miljonär. För mig var att misslyckas samma sak som att inte maxa livet. Jag isolerade mig helt och la varenda vaken tid på att antingen jobba för mina mål eller göra mitt i de komplicerade situationerna som hade blivit. Jag visste att jag gjorde rätt saker och just det gav mig styrkan för att fortsätta kämpa. Men efter ett år av att gett allt så var jag fortfarande på noll. Helt plötsligt dör min rygg. Jag kunde inte längre gymma. Jag var tvungen att bortprioritera business. En linje och bam! Så hade Jag kuggade uppkörningar. Och kvar hade jag en tom plånbok. Jag var helt utmattad och helt knäckt. Det gick till och med så pass långt att jag på riktigt funderade på att sluta totalt att leva efter min livsfilosofi, maxa livet. Sluta totalt att recensera min egna film och istället låta dagarna gå och acceptera min värsta mardröm. Att när jag ligger på dödsbädden och kollar tillbaka på mitt liv så är det jag kommer se ett liv som absolut inte är maxat. Jag hade tappat mitt syfte. Det enda som hade hållit mig vid liv. Jag kände inte igen honom. Den motiverade killen jag såg varje dag såg jag inte längre. Jag hade två val. Antingen ge upp eller resa mig igen. Nej! Jag hade ju en större mening. Jag skulle ju maxa livet, inspirera andra. Jag är ingen nytta så som jag lever mitt liv just nu. Med de tankarna så hade jag bestämt mig. Jag skulle komma tillbaks. Men jag skulle göra det med en ny taktik. Steg för steg. 20 minuter till gymmet. Nästa vecka 40 minuter till gymmet. Månaden senare 1000 armhävningar. 1001 bror. Och sen dagen före julafton. Utan förberedelser vaknar jag 03:45. Vänta på mamma. Och springer ett maraton innan Armin har vaknat. De fysiska utmaningarna hade tagit mig tillbaka till att maxa livet. Men det var fortfarande en sak kvar innan jag var helt tillbaks. För den sociala Anger hade varit död i nästan 2 år. För mig fanns det bara ett sätt att på riktigt återbliva den här sidan av mig själv. Det var att åka till den plats där den här hade växt upp. Att boka en enkel biljett till Singapore. Så jag sjukade mig från skolan och åkte backpacka i Asien. Mitt namn är Felix och de 3 sista veckorna har varit de sjukaste i mitt liv. Och det var där ute som jag för första gången på riktigt upplevde friheten. Och framförallt gav det mig maximal framtidstro. Den här killen, han har chillat i den här miljöparken. Det är helt sjukt. Jag känner igen de här ställena. När jag kom hem till Sverige så hade 1 år kvar av barndomen. 1 år där jag skulle vara skyttegruppchef i lumpen. Och efter alla gånger jag svikit mig själv, inte hållit löften. Det här skulle vara året. Det bevisar för mig själv en gång för alla att jag kan ta en storslagen vision och få den att bli verklighet. För jag visste att om jag klarar det här, då klarar jag vad som helst. Då har jag byggt upp den fysiska och psykiska grunden för att inget i framtiden ska kunna stoppa mig från att maxa livet. Det där är mitt varför. What the fuck, när jag var där inne började jag känna alla känslor. Fast när jag kollade på den här filmen, när de pratade. Det är sjukt, det är sant det de säger. Alla som gör Iron Man har en speciell anledning. Och det kommer jag verkligen känna i hela jävla loppet på lördag. Det kommer vara något extremt. Det kommer vara det mest extrema jag någonsin har gjort. Och det kommer krävas allt för mig. Alltså precis varenda liten blod och svett. Så jag ska erkänna, jag är inte så nervös. Jag tror jag kommer klara det. För jag vet
hur mycket jag har klarat av under året. Lördag kommer verkligen vara den festen. Det som symboliserar hela barndomen, allt slit. De sista 4 åren, 0 vila. Bara jobba mot mål. Bara jobba mot det jag tror på. Jag har tvivlat. Om och om igen. Det här är det som verkligen för samman hela barndomen. Alla beslut jag tagit till en och samma punkt. Till Ironman, till lördag, till när jag ska gå på den här röda mattan. Gå i mål. Och att få med mig mina polare, min familj på den här resan. Jag har varit själv så mycket. Det är, jag tror det kommer obeskrivligt. Wow. Men jag måste dokumentera det här och jag vill verkligen kunna ge reflektioner direkt på plats. Och då vill jag springa med den här kameran. Då riskerar jag att bli diskad och det tänker jag inte. Det är, så långt går jag inte. Jag måste få tag på medieansvarig, få tas mail nu. För det här får inte gå miste om. Det här är min film, det är min historia. Jag var faktiskt riktigt dålig på att prata med utrustning. Det här ska lämnas in på service så att jag vet att grejerna funkar. Jag litar inte på mig själv. Det är riktigt smutsigt. Det måste... Ja, faktiskt. Usch. Tack så jättemycket. Ja, kör Armin, du måste köra. Jag kör. Jag såg det här, jag bara, hur ska jag vinna godis? Det är 20 sit-ups. 20 sit-ups? Klarar du Armin? Vad är sit-ups? Är det så här eller? Vanliga, ja precis. Vad är sit-ups? Vad är sit-ups? Vad jävlar? Jag sitter i Ironman, han sitter i Ironman. Nu är lite nervös här, kolla. Bra! Fan, Armin, du gör mer saker än jag kommer göra på lördag, så jävlar. Han klarade det faktiskt. Efter lång träning och förväntan. 20 sit-up. Det här är coolt. Hårband, Ironman, vill man ha en sån kanske? Keps? Alltså coola grejer. Vad tycker du om din prestation då? Horse. Kan du kalla dig själv en Ironman? Ja, jag är mer Ironman. Jag är Goldman. Jag är Goldman. Armin, du vet att det är tvärtom, eller jag hoppas du skämtar när jag säger på det. Är du seriös? Det är tvärtom. Jaha, det ska man ta fram. Vad fan är det här för jävla dinosaurier? Lite av en anglicism, men jag kommer få ett mål och det kommer jävligt gött. Jävligt gött när det väl händer liksom. Ja, göra simma, cykla och springa va? Vilka känner du är svårast för dig? Nej, det är ingenting som är svårt. Det är bara att göra om man tränar för det. Det är bara att gå i mål liksom. Fan, vet du. Ja, tränat länge för det här och bara, det är ingen fråga om det är bara att göra det. Hur mycket tid har du kvar? Jag är inte min suger. Alltså vad gör ni? Maxa livet. Om mina känslor. Men de senaste månaderna har jag känt att det bara skulle göra saker värre. Jag skulle börja tycka synd om mig själv. Och jag visste precis vad det handlade om. Det var upp till mig att göra en skillnad. Jag kommer till våran Airbnb, alltså sjukaste stället, jag måste verkligen säga det. Då går och registrerar vi oss. Fick vi en sån här väska, riktigt cool Ironman Kalmar-väska. En blå påse, bike, löpningen, badmössan, den lila får jag för att jag är första året. Sen har vi Ironman Kalmar så jag får välja vilken jag ska ha. Massa olika klistermärken som jag ska ha. Sen har vi, här verkar vara nummerlappen. Där har vi den. 1984. Riktigt nice väska. Wow. Så att nu ska jag preppa. Sen ska jag in till staden. Måste jag träffa presschefen eller någon som kan säga att jag får filma under loppet. Så det inte riskerar att bli diskvalificerad. Ja, där kommer jag också hämta upp Shayan och Amin som kommer vara de 2 huvudkameramännen. Vi ska gå runt, hitta bra filmställen och planera lite mer om det. En hel lista på shots de ska ta och lite sånt. Så vi ska få den absolut bästa dokumentären. Sen ska vi försöka få ganska mycket egen tid i eftermiddag. Vi söker hela tiden intryck. Så att det är ändå skönt att få lite egen tid. Sen hämtade jag faktiskt upp Lundstam igår också från Östersund.
Så det är sjukt att han åker ända från Östersund för att kolla på mig. Uppleva den här Ironman-upplevelsen. Så vi har ändå haft jävligt bra. Men nu är det fan full fokus Ironman, så får det här jävligt dunder. Jag och min banan, det är bara äta. Jag ska äta mer än vad jag någonsin har gjort. Framförallt kolhydrater. Så att nu ska jag hämta upp dem och sen ska vi fan se till att vi kan göra den här dokumentären på ett bra sätt. Timmar, lite mer. Springa här, har gjort alla kommer heja. Tjejen kommer stå där, Amin kommer stå där, min mamma kommer stå där. Leif 50 kommer stå där. Sen kommer spiken. Felix, you are an Ironman. What the fuck? Hur många Lite mer folk här idag än igår alltså. Vi liksom ger den energistationen. Ja, men det är ju så. Man har tagit hela vägen och det känns askul. Jag ska också nämna, din mamma jobbar ju som journalist på Barometer och har gjort en sån här bilaga här. Som är. Jag heter Björn Mårtensen. Jag är producent och speaker sedan Ironman 2012. Jag som producerar föreställningen. Och under de här åren, vad är det som har slagit dig mest? Nej, men det är enkelt. Vi har ju slagit som ett ändligt spörsmål. Och vi ser så många ungdomar, unga vuxna som på något sätt är i den här miljön. Inte en miljö med padda och dekadens och tråkigt, utan man är i en miljö där allt möjligt. Man väljer att göra en resa, man väljer att säga jag ska också, man hittar en förebild. Och så gör man bara. Och sen upplever man liksom the thing of his life. Men när du går i mål imorgon på din flygresdag, då kommer du bli en Ironman. Vi kommer att säga you are an Ironman today. Hela publiken kommer att gå bananas. Och i den stunden så kan ingen ta det ifrån dig. Vi kan alltid vara en Ironman. Och det är någonting alla förtjänar att vilja bli. Så att, jag hoppas att alla som ser det här vågar och vilja och drömma och faktiskt gå för det. Jag har gjort alla mina längre distans och tävlingar för olika syften. Så jag har försökt liksom att bidra för att visa att allt är möjligt genom det jag har gjort. Det har varit liksom mitt syfte och det är då jag mår som bäst, när man känner att min achievement också gör någonting för andra människor. Att skapa drömmar. Skapa drömmar. Ja, det tycker jag verkligen ni gör. Jag filmade lite. Ja, vill du säga något sista budskap till de som är här ute? Kanske inte vågar ta på sina drömmar eller vågar gå all in. Alltså, jag fattar verkligen på riktigt att alla har olika förutsättningar. Jag fattar verkligen riktigt att alla... Det är så lätt för oss som... Jag säger oss, titta på mig själv och mina vänskapskrets att ta saker i givet. Jag har haft den billigaste cykeln på Transition på mina gånger av anledningen att det ska vara möjligt att göra det. Min cykel kostar 5 000 kronor. Det är benet som avgör, det är inte material. Hitta någonting som gör att det bara passar och sen är det willpower och passionsystemen. Så även om man inte kan göra det imorgon kan du göra det övermorgon. Men man måste hitta ett alternativ till att våga drömma och gå för det. Låt inte begränsningar förstöra en dröm. Det finns lösningar på allting. Det handlar bara om consistency, pumpingen, hitta en värdegrund att köra. Och imorgon ska jag göra Ironman. Det här är den sjukaste upplevelsen i mitt liv. Alla mina beslut under hela barndomen har byggts upp till just momentet imorgon. Och jag kommer ha min film, jag kommer ha mina kompisar, jag kommer ha min speaker här. Så att vi ska gå i mål och ingenting ska stoppa mig. Precis som ingenting kan stoppa er. Slut. Så att jag frågade och svaret blev faktiskt att nej, jag kommer inte kunna ha filma under loppet. Så att mina kameramän får ett extra fint arbete och sprida ut sig. Det är fan jävligt svårt och det blir en jävla utmaning att få ihop en bra dokumentär, men det kommer gå för vi är jävligt drivna, vi kommer lösa det här. Kom hämta påsarna där först. Det här är inte första gången jag fått ett nej och behövt kämpa emot alla odds. Vad fan gör du? Om 80 dagar så ska jag köra Vasaloppet. Jag är sämst på skidor. Jag ska gå från nybörjare till elitmotionär. Jag hade nästan aldrig stått på ett par skidor. Och nu skulle jag köra Vasaloppet på 6 timmar och 30 minuter. Under stora delar av hösten hade jag varit sjuk, trött och pressad i lumpen. 10 timmar idag, jag känner mig sjuk. Jag har min lowest point i hela ultraklassiken. Ja, men vi får se, jag behöver få in träningspassen, men det är svårt. Och jag visste, vinter skulle bara bli värre.
mer ansvar, mer fält, mindre tid för att träna. Så inför Vasaloppsträningen så kändes det nya målet omöjligt. Vi ska köra skidtävling imorgon. 7 dagar efter mitt första skidpass så kastade jag mig rakt ut i en riktig skidtävling. Kämpa! 3 på bröstet. Snyggt jobbat. Felix Anger från Försvarsmakten. Och gissa vad? Jag vann loppet. Ni hörde det. Jag vann en riktig skidtävling. Det kanske bara var 3 tävlande. Och en av dem var min kompis Bernhagen. Men det gav mig självförtroende. Jag åkte hela vägen upp till Sälen för att åka samma 500 meter slinga om och om igen. Det var verkligen ingen optimal vinter. Men jag visste, om jag skulle ha en chans så började jag andas skidor. Och nu i helgen ska jag stanna kvar helt ensam på Kasernykte och träna skidor. Det här är också en del av resan. De knatar på 4 kilometer hem. Och till det här för en gångs skull. Det är många pass som knappt gav någonting på grund av dålig vallning. Och det är sjukt frustrerande för jag tror inte en enda gång under hela den här vintern så jag har fått ett pass där det bara rullar på konstant någonting i vägen. Men den största utmaningen var inget av det. Anger, gruppchef för Gustav Bertil. Se till att hålla stridsvärdet högt. 10 dagar i fält. Jag har sovit ungefär 3-4 timmar varje natt. Nu har vi varit 2 veckor, jag ska träna någonting. Jag har bara slitit på kroppen, leder, skadat knät. Jag har för dålig sömn. Vissa dagar har jag knappt kunnat äta någonting, dricka någonting. Och jag är helt utloggad nu. Kommer ta 2-3 dagar att återhämta mig. Och det här tar så jävla mycket tid av träningen och det är det här som är den riktigt stora utmaningen med det här resan och med framförallt Vasaloppet. Om jag ska ha en chans att klara av alla de här målen samtidigt som jag är lumpen, då bör jag ligga på gränsen precis hela tiden. Men samtidigt får jag inte gå över den här gränsen. För tar jag inte hand om kroppen, då blir det ingen ultraklassiker. Och det är det här som gör ultraklassiken till just ultraklassiken. Med 4 dagar till Vasaloppet så har kroppen ifrån för första gången. Jag hade haft min andra stora övning för vintern i nästan 10 dagar. Jag hade varit sjuk större delen av övningen. När övningen var slut och vi skulle hem och vårda, då föll jag ihop mitt på backen. Det här min värsta dag på hela ultraklassiken. Och jag frågade mig själv, är det ens värt att fortsätta? Ser jävligt svårt ut. Men så fan inte livet om man ger upp. Så nu jävlar, nu kör vi. Imorgon drar vi till Sälen. Trots allt så stod jag där på startlinjen på Vasaloppet. Och känslan var riktigt bra. Ända tills... Alltså allt har fastnat med mina skidor. Så jag har åkt och inte kommit någonstans. Pensionärer glider från mig. Och jag är helt slut i kroppen efter att köpa skidor så knappt går framåt. Just nu handlar det bara om att minimera skadorna och på något sätt. Halmstad, helt ensam, varit helt konad. Jag har kämpat igenom 9 mil på skidor. Med skidor som knappt vill gå framåt. Jag är så less, jag vill bara i mål. Jag vill bara kasta skidorna ut. Och jag vill bara... Det tog 7 timmar och 15 minuter, vilket var 45 minuter mer tid än vad jag tänkte. Och det fuckade lite för mig sen i superklassiker, men det går säkert att lösa på något sätt. Jag är i alla fall glad att jag kom mål. Jag är ändå stolt över att jag lyckades ta en mål på en någorlunda tid, för det var så jävligt kämpigt idag. Det var inte mycket spår. Jävligt tuffa veckor, alltså mest intensiva veckor jag har haft. Jag har varit hemma 2 gånger på 2 månader. Saknar mina vänner, saknar min familj. Ja, jag är helt jävla död. Så innan jag på något sätt räddade upp det här med superklassiken genom att köra Vätternrundan på 9 timmar. Ska jag ta en vecka off. Det behöver jag om jag ska kunna göra någonting. Jag hade inte förutsättningarna under Vasaloppsträningen. Men jag kämpade ändå. På precis samma sätt ska vi kämpa som underdogs för att skapa mitt livsverk. Som sagt, nu
ska göra det här till en jättebra dokumentär, du behöver uppbyggnad av spänningen, av dramatik. Så att det är inte bara du som känner det, inte bara vi som känner det, utan de som ser det ska också se och känna det. Tydligast det viktigaste varför jag vill göra den här dokumentären, det är helt enkelt för att det här kommer vara min livs upplevelse. Och jag vill få det på film, så mycket reflektioner, känslor, tankar som möjligt. Så det är prio 1 i en dokumentär. Jag kommer inte ha något på mig, jag kommer inte ha någon kamera eller någonting, för jag kommer bli diskad då. Spela ut det röstans för kameran. Sen är det lättare att det kommer runt med bil. Och det är 12 till 14-30 mil. Ja. Bil eller cykel eller Voi, det skulle vara drömmen. Kan man inte ta en hyrbil, Klarna? Alltså det handlar inte bara om filma, det handlar om supporten också. Ja. Kommer dina föräldrar vara vid timmar? Jo, men de vet inte stort det här, det vet de inte. Men... Vad gör du? Det är dags för mig att släppa taget om dokumentären och lämna över det till grabbarna. De hade en eftermiddag på sig att lära sig kameror, planera hur de skulle ta sig runt. 10 och det finns parallell väg. För mig var det hög tid att göra de sista förberedelserna. Där är den. Bam. Transition zone is closing. Stängde du nu så att jag tänkte. Tack så jättemycket. Felix. Yes. Tack så jättemycket. Att blöda näsblod 12 timmar innan start. Det är inte optimalt. Jag vill nästan. Det ser så riktigt Ironman nu. Vad händer? Förberett lite inför imorgon. Ja, jag förstår. Det är du Charlie. Ja, det är underbart. Vet jag börjar blöda näsblod allt. Jag kan inte minnas en enda stund där jag bara suttit ner och slappnat av. Egentligen de sista 4 åren. Wow, jag är alltid ute sista sekund. Jag vill verkligen få min vision till verklighet. Att göra mitt livs dokumentär med mitt livs projekt samtidigt på största dagen i livet, på min 20-årsdag. Wow, det är... Ja, jag har gjort allt jag kan. Allt under träningen, allt under hela året i lumpen. Jag har verkligen gjort mitt allt. Utmanat mig till 100%. Gjort det jag trott på hela jävla året. Från idé till verklighet. Och imorgon smäller det. Och jag måste bara berömma mina grabbar här. Jag har varit ensam så jävla mycket under året. Och ibland har det varit jävligt nice faktiskt. Och framförallt när man kan ut till andra saker eller hänga med de här kompisarna. Att se de här grabbarna arbeta för min dokumentär på det här sättet. Sitta framför en dator och planera hur de ska filma för att göra min film så bra som möjligt. Det där är vad som är definitionen med äkta brödraskap. Fucking älskar er grabbar, fucking älskar er alla där hemma. Alltså kolla på mina videos. Imorgon, då gör vi det tillsammans. All in. Jag kanske inte har maximal energi vid start. Men ta mig fan på att mitt varför och de här grabbarna kommer få mig att pusha mig till absolut sista. Det var en ordningsvakt. Nah. Jag har en sånt har lite då. Men vi behöver liksom... Transition. Vi kan hamna innanför grindarna där. Guld värt. Ja, jag tror inte vi har gjort en sån här proffsig dokumentär av ett gäng 05-år i svensk historia där det ser ut så. Så det är ganska häftigt på det. Och sen om några skulle lösa det, då fan hade det varit skit. Han gick. Det ska i sig limmet. Jag hörde att det var en grym förare. Alltså, ja, vi har tänkt oss samma. Kommer grabbar här. Så många som tar sig ner från Norrland, från överallt. Ni känner inte så här. Vi har lumpare, vi har bonuskompisar, vi har filmteam, vi har iranier. Att vi samlas på den här platsen och kunna uppleva min absolut största stund i livet. Det är fan mer värt än någonting annat. Jag är bara så jävla glad att ni är här. Imorgon njut lika mycket som jag. Det kommer att kännas i luften. Ni kanske gråter, men vet. Jag kommer gråta i alla fall. Min mamma kommer gråta. Så att det är en jävla upplevelse. Ni kommer maxa den här helgen. Med det sagt. Fan,
Tack grabbar. Imorgon kör vi. Let's go! Vamos, imorgon kör vi. Imorgon ska vi njuta. Imorgon ska vi maxa dagen. Det här är speciellt. Bara nu när jag stretchar, jag börjar gråta och tänka på loppet. Så att killar, imorgon gör vi det här tillsammans. Let's go, maxa Ironman 16 augusti 2025. Så där ja, då är det sista dagen av min barndom avklarad. I alla fall som jag ser det. Nu börjar ett nytt kapitel. Imorgon är Ironman. Och frågan är, blir jag en man? Eller blir jag en Ironman i mitt nya kapitel? Ska vi göra det nu? Måste vi göra allt? Ni måste göra det. Jag sa att de var hämta madrass. Klockan är 06.03. Vi ska till växlingsområdet nu. Showtime. Det är showtime. Mäktigt alltså. Från Ironmans hjärta. Tack! Det är ändå ganska mäktigt alltså det Anger gör just nu faktiskt. Vi är här och kollar på. Det är redan en väldigt massa människor här. Klockan är 6.25. 6.25. Timma fralla! Vi ska äta! Vi ska tamma! The world's best Ironman. Vart har ni någonsin sett så här många människor klockan 6 någonting på morgonen? Anger sa nyss att vi ska möta oss vid ingången. Men vi ska möta han här borta istället. Vi ska möta han här. Det skulle inte vara en ultraklassiker om inte jag en halvtimme innan start, utan mobil, behövde hitta 2 iranier i ett människohav. Om vi kommer så sent nu och ändå lyckas få jävligt fin tagning på det här. Tillsammans emot någonting som världen aldrig har sett. Jag hälsar dig värnaste landet på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel. Efter allt slit, efter allting jag gjort i hela barndomen, så är det bara 15 minuter kvar tills min livsstart. And I want everybody, I want the fans, I want the athletes to appreciate this moment, to realize how privileged we are to share this day together. You are all part of a very, very special journey. And for the athletes, take a moment to think about this journey that has brought you here to this moment. That decision to get off the couch. That drive to get out the door in the morning on those dark winter days. And after a long day at work, you got out the door again. And step by step, discipline by discipline, day by day, you have taken this journey to this moment. But this journey
would not be possible without your families, without your friends. I want you to think about everybody that has sacrificed their time for you, and think about the sacrifices that you have made to be here. But what I also know, that there's one thing that will get you to the finish line. Killar, jag har inte sovit så jävla mycket, jag kan inte säga det. Jag har varit mycket tankar i natt, var positiva tankar. Idag är 20, idag är det min dag. Jag har kämpat så jävla länge inför det här. Jag har kämpat, jag har förberett. Oavsett vad som händer idag så har vi gjort allt. Allt som, alla förutsättningar. Jag har sovit 2-3 timmar i natt. Det är det av den här klassen. Fullt en klassiker handlar inte om att allt ska vara perfekt. Det handlar om att oavsett förutsättningar, att tro att det är möjligt. Idag tror jag på er som filmteam. Och jag tror på mig själv att jag kommer klara det här. Med er hjälp kommer jag komma igenom. Det handlar om mentalitet, inget annat. Det handlar om att tro på, att förstå sig varför. Idag kommer ingen stå på att du ska maxa fucking armen! 20 seconds away from... Because we have anointed you Vikings of the North. Today, you will swim, you will bike, you will run, you will be a Viking, you will be a Iron Man! Jag ska få höra orden "You are an Iron Man" och vi ska säga de orden tillsammans. Yeah, this is your time. This is our time. Remember, you must race. Det var en märklig känsla att vara i Kalmarsund. Det kändes som att man var på moln samtidigt som man var i vattnet. Jag hann inte ens ut ur hamnen innan det började läcka in vatten i mina goggles. Nu står vi här vid starten vid Ironman. Klockan är 07:10 ungefär. Anger har hoppat i. Vi missade honom. Men han är i vattnet. Han köttar på. Han krigar på. Nu kör vi! Armbågar till höger. Sparkar till vänster. Det här var Ironman. Och här gör man det som krävs för att överleva och komma framåt. Efter 1,5 kilometer hade jag svalt halva havet. Huvudet bultade och jag var tvungen att lägga mig på rygg. Jag vände mig om och spydde. Jag låg mitt ute på Kalmarsund. Jag hade nästan 3 kilometer kvar av simningen. Hela cyklingen och ett helt maraton kvar. Det här som skulle vara min livsdag. Då ska vi samla boysen. Vi har redan filmat när Anger har varit på väg, när han har hoppat. Vi har peppat honom, vi är på plats. Nu ska alla filmutrustning och så vidare, alla andra grabbar ska komma och samla sig. Vi ska flytta oss och så ska vi göra bra jobb ifrån oss. Vi ska ta olika vinklar, vi ska filma och vi ska vara aktiva. Det känns bra för Anger, känns bra för oss. Och man är taggad liksom, det är det.
3 duktigaste amatörerna i Ironman. Elitgruppen är förbi. Helt ärligt, när jag låg där ute på Kalmarsund efter 1,5 kilometer och spydde, så var det i mitt huvud ingenting förstört. Jag hade lovat mig själv innan racet att oavsett vad som händer så ska jag njuta. Det här är min dag. Inget ska kunna stoppa mig. Jag gick helt emot strömmen. Jag simmade bredvid simklungan. Även fast det innebar att jag inte fick den bästa effektiviteten i vattnet, så visste jag att det på det här sättet jag kunde komma in i racet. Och det gav verkligen resultat. Där är han. Kommer snart in här. Det vi kollade senast var i en kurva och på väg in hit. Ska vi bara vara här då, eller? Men vi har 3 kameror, så en person här, en person filmar här, en person filmar här. Du kan gärna stå med luren och filma här uppifrån också, neråt. För han kommer precis under dig ut, så det är också bra. Han ska vara där. Nu kommer han här. Han är en lång av de där. Felix! Felix! Kör vi Felix! Där! Jag ska Felix där. Felix! Nu har Felix passerat här just nu. Vi har fått extremt bra shot och han såg ut att vara i toppform. Bra jobbat boysen. Även fast det kanske inte helt var jag, så hade Nisse rätt. Med 1 kilometer kvar kände jag mig faktiskt ganska stark. Kollar på när de simmar. Anger någonstans i den här klungan. Med publikens jubel tillsammans med boysen så hade jag vänt racet. Och snart var det dags för Ironman att börja på riktigt. Kolla, alla springer! Växlingarna. Den 4:e grenen av Ironman. Här finns det så mycket som kan gå fel. Vi kommer ställa oss i skylten och filma bakifrån när Felix går upp. Okej. Han har gått upp. Lite information kan vi också ge det. Att kliva upp i vattnet efter 3,8 kilometer av krig. Se publiken, springa in mot transition. Det var för mig här min födelsedag började på riktigt. Han har inte börjat åka än. Han är på plats där borta fortfarande. Så vi står här och väntar på att Agnes ska komma. Han simmar ändå riktigt snabbt faktiskt. Vart är han på kartan då? Säg till om du ser han. Men Anger! De skrek Anger. Men Anger! Kom igen Anger! Anger! Men Felix! Kom igen! Nej! Såja! Titta! Grabbar, sluta! Jag vet att han har det. Så är det han åker. Jag har ingen aning. Hon ser alltså till sina det är så klart, men nu ska vi veta vem han är. Exakt. Men någon såg han när det började som ett tank. Och enligt vägen så det är rätt att köra kvar här. Det är bra att mina boys är så bra på att känna igen mig. Men jag förstår förvirringen. För det här var sanningen. Jag sprang igenom 10, laddad till 1000. Men precis när jag ska hoppa på cykeln så händer det som inte får hända. Jag hade glömt nummerlappen. En enda detalj kunde förstört hela mitt lopp. Men inte idag. För jag blev räddad i sista sekund
och vad jag antyder är världens bästa funktionär. För idag hade jag turen på min sida. För idag min livsdag. Vi hade bara börjat. Röda eller? Fick du med det? Ja, röda. Perfekt. Yes! Bra jobbat. Att rulla ut på Ålandsbron efter att ha överlevt simningen var ren ironi. Publiken bar mig framåt. Boysen skrek. Och för mig var det här Ironman började på riktigt. Jag kollade runt och såg cyklar för 150 000. Klart mustaschen i hela Ironman. Och sen en begagnad cykel. Där bakbromsen bestämt sig för att inte fungera. Kläms in på service så att jag vet att grejerna funkar. Jag litar på mig själv. En påminnelse om min resa. Alltid motgångar att hantera. Och kanske var det just det som gjorde att jag log ännu bredare. För nu börjar Ironman på riktigt. Hur kändes det, se Felix? Kändes jävligt bra. Jag vet inte om jag lyckades göra en kontakt med honom. Jag skrek av mina fucking lungor när jag såg honom. Och vi fick honom ändå på film. Vi catchade honom, den där rackaren. Det här är helt otroligt. Det är helt otroligt. Felix är helt jävla galen som gör det här. Vi är jättetaggade och vi är jätteglada för hans skull. Mäktigt. Det är riktigt jävla mäktigt. Det är så jävla många människor här och det är kaos. Men vi hittade honom, vi såg honom. Mitt av rummet och allt, men nu jävlar ska jag cykla. Jo, det är mycket kaos. Men vi har lovat Felix och vi ska göra Felix så nöjda vi bara kan idag. Absolut. Jag ska jobba. Det är liksom folk här från 75 länder. USA, Tyskland, överallt. Cyklingen är mer än halva Ironman. Det är här allt avgörs. Min chans mot Goggins. Min chans att ha energi kvar till maratonet. Det här är nyckelsträckan på alla sätt och vis. Tänk dig att cykla Stockholm till Gävle med en epa som pressar dig maxfart bakom. 6 timmar, ingen musik. Bara du, dina tankar och Ölands kulinariska gator. Och just den här delen, den fruktade jag allra mest innan start. Jag är fett jävla glad att jag slipper den här materialsporten. Efter Vasaloppet väntade Vätternrundan, 350 kilometer runt Sveriges näst största sjö. För att ha en chans på superklassiken behövde jag cykla under 9,5 timme. En tid som bara 1/10 av de 15 000 som startar klarar av. Jag behövde ett team. Tjenare Kjelle! Jag förstår att du tycker det är lite risk att släppa in en 20-åring som aldrig har kört en cykelklunga 3 månader innan Vättern. Men jag kan väl gå med i laget ändå. Sådär, nu har jag äntligen gått med i ett cykellag. Så nu har jag äntligen en chans på min superklassiker. Jag hade ett baskeprov i kroppen några dagar tidigare med pappas kompis gamla racer. Utan cykelskor, glasögon och cykelbyxor. Och med rädsla av att krascha så gav jag mig ut mot första gruppträning på drygt 9 mil. Första träningen. 9 mil av mentalt krig. Och jag var helt slut. En liten grej. Vi ska hålla 2 kilometer till den snabbare bort än vi gjort idag. Hurra! 13 mil till. Hurra! Precis som alla andra utmaningar det här året så hoppade jag rakt ut med huvudet först. Och återigen fick jag en reality check. Så jag gjorde det enda logiska. Den här köpte jag för 16 000, den här cykeln. Nu hade jag inga ursäkter längre. Jag spenderade mina lediga timmar på Sade. Och varje lördag då var det lagträning. 3-6 timmar. Cyklingen har tagit så sjukt mycket tid. Men samtidigt fick jag en upplevelse jag inte skulle fått annars. Hela gruppen ska förbi. Då skriker vi kontakt. Att få del i en cykelklunga. Det finns regler, kommandon och där du sätter hela din tillit och att den framför dig håller sig på sadeln. Det här var en helt annan typ av cykling än vad jag var van vid. Och jag älskar det.
som total katastrof första rundan. Alltså, just idag så tycker jag är helt fantastiskt. Vissa klädesplagg ska man inte ha på sig. Ja, jag fick lära mig något nytt idag. Man har kört till en kommando här på cyklingen. Jag började känna mig stark på cyklingen. Men jag hade fortfarande det största problemet kvar. Min grupp körde på 10 timmar. Jag började under 9,5. Till inför Vätternrundan. Det kommer bli kört för mig att få en superklassiker mer eller mindre. Men så till livet, vad ska man göra? Jag har gjort mitt bästa, jag kan inte göra så mycket mer. Jag hade i nästan ett halvår gjort allt för att nå superklassiken. Och jag hade ringt varenda sub-9-grupp som fanns. Till slut fick jag inse att jag inte kommer gå med i en sub-9-grupp. Och nu handlar Vättern om att njuta. Så är vi nu igång. Nu kör vi. Kör vi! Det är en underbar morgon, 20 grader, solen skiner, det kan inte... Men efter flera osannolika händelser efter varandra. Det klickar inte min högersko med pedalen. Här bestämde min tränare för att jag inte ska ha mer rotation. I det här laget så var jag extremt fräsch. Men jag såg det här som ett gyllene läge för mig att göra ett sista chans på att nå superklassiker. 9 timmar, 35 minuter. Superklassiken är inte död och det är det viktigaste från det här. Ja, nu är det Vons på simmet. Jag kommer att köra på det på 43 minuter. Efter miraklet runt Vättern så fanns det inför det sista loppet en teoretisk chans att kunna nå superklassiken. Rullsnitt på 32,5 kilometer i timmen. Och nu ska jag hålla samma tempo själv i Ironman. Fy fan vad snabbt han kör! Jäveln alltså! Jäveln! Han är maskin, vi har honom live! Jävla djur! Fy fan! Vänta. Hitta, kolla hitta! Åh, han är redan taggad! Han var så snabb! Jag hade kört 6 mil i medvind och erofoni. Snabbare än jag någonsin kört. Men nu fick jag betala för att jag inte höll tillbaka hjärtat. 12 mil kvar och först 6 mil rakt in mot vinden. Ingen publik, bara du och vägarna på Österöland. Redan efter mil 3 brände det i knäna, i ryggen. Ändå fanns det inget val. Meter för meter, kilometer för kilometer. Jag uppfann en taktik. 20 sekunder ner. 10 sekunder vanligt grepp. Och sen 10 stå. Det här höll kroppen vid liv. Och hela tiden räknade jag ner i huvudet. 1 timme till Resmo. 3 timmar till löpningen. Och sen var det bara ett maraton kvar. Vi är på väg till Eiffeltornet, Paris-hjulet, Öland, Gotland, Lettland, Litauen, Polen. Det ser bra ut, men vi håller på att gå in i väggen. Vi har varit uppe så tidigt så vi kan inte bara ana hur det är för Anger. Men Anger är snabb som väntas. Som sagt, vi är nu på Öland. Vi har haft en lång springig dag. Det har varit fullt med människor. Och nu ska vi försöka catcha Felix på ett ställe som heter Resmo här på Öland. Men nu, innan vi går dit, ska vi fylla på energierna så vi också klarar av dagen. What are those? Kan du brösta betalt för det? Jag är bra. Jag äter det på film. Det här är varför man har vänner. Nu har vi det på film. Det här var... Mäter mackan i matbutiken. Jag har köpt. Jaha, nu ska vi köra drönaren. Jag ska lägga UAV. En debatt här borta angående liksom tjejer som kör Ironman. Och så kommer de in i mål liksom. Och så skriker de "You are an Iron Man". Det var nice om man typ skrek "You are an Iron Woman" eller typ "Iron Heart" och så vidare. Vad säger ni? Vi har spårat alltså, vi snackar skit. Man klang om man säger "You are an Iron Girl" eller Iron Girl dock var nice. Det är det som är Iron. Jag tror att... Men vad tror du Felix är då? Felix? Har inte med den där. Det här kommer bli en persisk video alltså. Han kommer få persiska följare nu. Det är varmt som fan. Vad är det? Typ 25 grader. Anger kommer vara här om cirka 20-30 minuter. Mindre. 15 minuter. Nima, kom och kolla. Han var här borta 3 minuter sedan. Nu är han här. På 15 minuter. Han kommer ha slått det han ville från början tror jag. Shit alltså. Jävla djur.
Han kommer slå David Goggins, så känner du på mig. Motvinden slet sönder mig. Men det stoppade inte mig från att hålla farten. Jag höll fortfarande epan bakom mig. Snart var det bara halva cyklingen kvar. Och det var här den värsta motvinden och ensamheten bröts. Och kanske väntade boysen där. Men jag vågade inte hoppas på det. Kom igen, Anger! Felix! Jag var i positiv chock över att se boysen där. De hade tagit sig ända ut till Öland. Och för mig var det tillräckligt för att hela mitt mentala tillstånd skulle ändras. Nu återstod bara det roliga. Kärlek till havet. Okej, kör och berätta nu då. Ja, nej, men vi snackar lite så här men om ultraklassiken och sånt. Och hur mycket har du spenderat på det här? Så räknar vi ihop det och med alla lopp, Ironman kostar 8000 och med resor dit, cykel, våtdräkt, skidor och allting sånt där. Så landar vi upp mot över 100 000 kronor. Ja, det är fan helt sjukt. Det enda jag spenderar på min lumpenlön, det är de här grejerna. Och man kan tycka vad man vill, men för mig är det bästa investeringen. Det är en investering i mig själv. Jag vet att det här är typ det bästa jag kan göra för mitt liv, för att skapa rutiner. Jag har haft så sjuk disciplin. Det har varit så sjukt mentalt jobbigt. Jag blir starkare som människa. Och att ha ett sånt här stort mål som jag ändå drivs av. Att ha Ironman att se fram emot som har drivit mig hela året. Och haft de här delmålen. Det har varit så jävla kul. Framförallt det har varit jävligt utvecklande. Och jag kommer för evigt minnas tillbaka på det här. Kunna se tillbaka på mina videos. Och bara, fan, jag gjorde det här. Jag gjorde ultraklassiker förhoppningsvis. Nu ska jag inte jinxa något, men... Så det är 100% värd investering. Investera i sig själv först för att sen kunna investera i andra saker. Så tänker jag i alla fall. Med det sagt, vi är snart i Vansbro och det är dags att simma. Vi startar inom 3 minuter så grabbar, ni får ta hand om mina kopplar. Jag kämpar de sista 400 meterna på hela Svenska klassiker. Vi får se, jag behöver på inträningspassen men det är svårt. Jag är sämst på skidor. Jag går från nybörjare till elitmotionär. Superklassiken är inte död. Så nu ska Felix ha gått i mål. Felix Anger ska ha gått i mål. Och vi ser Felix Anger. Anger! Anger! Klassiker! Och inte många meter kvar nu. Jag kämpar så jävla hårt. Jag har gjort allt jag kan. Det är bara nöjd, stolt. Ja. Totaltid 20 timmar, 9 minuter, 40 sekunder. What the fuck, jag simmade på 53 minuter och 17 sekunder. Det är ändå att jag har 9 minuter, under 10 minuter från en superklassiker. Ja, nej fan, jag har gjort allt. På med det här. Varför går jag ut och åker skidor när det är typ plusgrader? Varför är jag ute på ett cykelpass 6-7 timmar helt själv? Varför sitter jag och redigerar de här videoserna? Jo, det är för det här. Det är när man väl har klarat det och under hela själva resan man har utvecklats mentalt och jag är så fucking stolt över kriget. Det är så jävla mycket bakom det. Fan, jag kan inte vara lyckligare nästan. Efter nästan 1 år och gett allt så var jag 10 minuter ifrån att göra det omöjliga. Det viktigaste för mig är att jag gett allt, precis allt. Och bevisat för mig själv att om du ger 100% på något så kan du lyckas.
med det omöjliga. Och det bästa är, det är inte slut än. Den har jag gjort också. Det har redan varit? Ja, det har varit. Ja. Då är alla gjorda? Ja, han har fått klassiken. Det här är sista liksom. Avsluta med det här 20-årsdagen. Det blir lite stort för honom. Ja. Jag förstår det. Felix! Felix! Kom igen, Anger! Felix! Kom igen! Vi ska fucking... Långsammare. Stanna. Okej! Perfekt. Gasa. Hur mår vi, Felix? Hur mår du? Perfekt. Felix! Snabbare än jag tänkte! Vi tar jogging! Det ligger jävligt bra till. Är den på eller? Att se där ute vid Resmo. Fuck vad nice! Jag var lite sliten, men vi var där. Simningen, det var krig, rakt igenom. Jag trodde jag hade typ 20 minuter efter i tid. Jag trodde Ironman bara handlade om att komma i mål. Men, nej, det vände sig. Kom igen, Felix! Full fart! Kom igen! Du är stjärna, Felix! Sen jag växlade, glömde min nummerlapp. Så, världens bästa. Hämtade nummerlappen. Spara energin! Köpte va? Spara energin! Perfekt, Anger. Spara energi nu. Okej. Herrejösses. Bra jobbat, gubbar. Kan du inte cykla eller? Oj. Du drar ner runt där. Jag håller på att dunka just nu. Nils, jag ger dig 5 lax. Jag ber dig bara kör. Okej, swisha. En gång till, nästa. Autogiro. Nu ska vi kolla när Anger kör in i den berömda rondellen i Kalmar. Där är väl Anger? Nej. Jo. Nej. Right now, the leader of the female pro race. Nu var det 6 mil kvar av cyklingen. Och jag låg 20 minuter före Goggins. Nu handlar det om att hushålla på krafterna. Att fylla på med energi inför maraton. På med gels, flaskor och bananer. Stockholm till Gävle. 5 timmar 40 minuter. Utan att gå av cykeln en enda gång. Jag hade överträffat alla förväntningar. Nu väntade jag sig fram emot hela året. Maratonet. 3 varv i ett kokan i Kalmar. Det grand finale på hela barndomen. När jag klev av cykeln så kändes kroppen förvånansvärt bra. Jag hade överlevt haven, cykelstrulen. Nu var det bara det bästa kvar. Jag, min kropp och 42 kilometer på världens bästa löpbana. Italiano! Det var nu vi skulle fira min 20-årsdag. Ultraklassikern. Och hela barndomen. Här har vi kungen. Armin, hur känns Den det? på kameran, då såg vi kungen. Det känns bra, vi håller på att kolla vart Anger springer så kan vi skära honom. Ursäkta damer, vi vill ha en intervju här. Nej. Jo, vi vill ha en svar. Vad är det bästa med Ironman? Jag kommer inte ge mig. Att heja på brorsan.
10 på kompisen. Bra. Ha det bra. Vi skippar och går fram till folk och frågar om de vill ha en intervju. Utan vi säger bara, vi har en fråga. Eller bara säg fråga. För vad är det bästa med Iron Man? Vad är det bästa med Iron Man? Vad är det bästa med Iron Man? Deltagarna. Jag tycker fansen. Jag tycker de är mycket härligare. Jag kunde inte sluta le. Allt var perfekt. Kroppen var lätt. Sinnet helt avslappnat. Och jag var på god väg att slå David Goggins. Det är så här det ser ut att göra en Ironman. Det är tufft, men det är också glada miner på dem. Det är mycket glada miner och de verkar trots smärtan njuta något enormt. Och det är väldigt underbart att se. Fantastiska förutsättningar, strålande sol, Armin, heja på! Let's go, let's go! Keep going, keep going! Spring, spring, spring! Efter 8 kilometer sprang jag in i Lönngren och Lundstam. Och de påminner mig om något av det starkaste ultraklassikern har gett mig. Sverige säger fosterland, och nu kommer köra fram. En stark gemenskap och en känsla av tillhörighet. Efter flera år av att spendera mycket tid själv och gjort allt för att komma tillbaka till maxa livet, så hade jag tappat den regelbundna gemenskapen. Och det var något jag saknade. Men när jag ryckte in i lumpen, då förändrades allt. På start, lämna upp! De går bra! Närvarande 23! 2 frånvarande! Det är uppfattat, jag tar befälet! Militären passade egentligen inte mig. Anhåller om att ställa en fråga. Och det där är helt emot maxa livet. Men jag var helt äkta mot mig själv. På att alla här inne ska göra sitt yttersta för att vara på den här stunden. Ni pallar en sista kväll. Jag stod upp för det jag trodde på och byggde gemenskap på det. Och för första gången på länge så känner jag en riktig gruppgemenskap. En tillhörighet. Och speciella grupp Gustav Bertil. Och den känslan var sjukt stark. Det känns som tomhet efter att ha lämnat det här stället. Jag trodde faktiskt inte det från början. Ultraklassikern har gett mig det jag saknat i flera år. Yes. Supportarna. Let's go, let's go. Känslan av en äkta gemenskap. Let's go! Kör vi Armin! Jag tänkte, vill du vara med på en intervju? Jag är här och supportar min pojkvän. Och Kalmar att erbjuda, förutom en fantastisk pojkvän och Ironman. Jo, men Kalmar är en trevlig stad. Jag var själv här och körde förra året och det var ren njutning förutom de fysiska påfrestningarna. Okay. Även övriga stan, mycket fina syner. Själv gillar att liksom njuta av livet, sitta med en drink ibland. Men varför ska man göra Ironman? Vad är det som är grejen med det här? Du själv har gjort det, din pojkvän gör det nu. Vad är grejen? Man kan nog hitta många syften med det. Woo! Kör på David! Bra David! Gul-grön axlar. Han såg jävligt snabb ut. Ja, det är det. Han kommer ju ta sig i mål. Så. Ja, men det Fan, du var distraherad dig, förlåt. Men hitta mål. Det är alltid bra att utmana sig själv. Man kan så mycket mer än vad man tror. Så det här är ett bra sätt att göra det på. Bygga självförtroende. Bygga självförtroende, hitta utmaningar. Grymt. Tusen tack. Jag önskar dig stort lycka till och din pojkvän kommer vara en av de bästa Ironmansen. Det kan jag garantera dig. Ha det bra. Detsamma. Helt coola. Åkte och inte kommer någonstans. All smärta och ensamhet gjorde att stunderna av firandet blev ännu starkare. Nu ska jag maxa muck. Återstår bara de sista orden. För en muck, Hagemäster om mars. Riktigt! Friheten väntar! Vi är på maxa livet! Bästa känslan någonsin. Så Jimmy. Jimmy en hand. Och nu väntade det största firandet av dem alla. Nej, där bryter vi.
Vi har knackar, cykling, stannar inte på cyklingen. Nu är det fan dags. 2 var kvar löpningen. Jag har kämpat år för det här. Det är nu vi ska fira. Fira min 20-årsdag, fira med uppoffringar, fira vår gemenskap. Kom igen grabbar, nu Max och Ironman! Du glömde Felix! Jag snabbare nu! Kom igen, kämpa! Kom igen Anger, kom igen! Bra nu! Nu med du Anger! Kämpa! But this was voted the best Ironman in the world. And there's only one reason for that. It's you. So I would like you to show me your first woman on the finish line, second place last year. And now, champion Østberg Christensen, your Ironman Women's champion. Inför varvning så började faktiskt energin gå ur mig. Jag hade nästan 30 kilometer kvar. Samtidigt som jag såg skymten av folk som gick i mål. Jag visste att andra och tredje varvet skulle bli en helt annan kamp. Kom igen Anger! Kom ihåg ditt varför! Jag började känna av 3 timmars sömn. Tröttheten kröp in. Det var dags att gå in i bubblan. Nu gällde vätskestopp till vätskestopp. Det var dags att kämpa för att bli fri. Mentalt och fysiskt. Nu började kampen på riktigt. Du är så jävla bra Anger! Kämpa på nu! Det finns 2 delar av banan. Isstaden. Där bärs det fram av publiken. Du vet att du överlever. Men i resten av banan. Där finns bara du. Din andning. Och dina tankar. Och det är här den verkliga kampen utspelar sig. Ja, det var eller? Vad säger domarna? Ni var väldigt generösa. Ja, men jag är lite torr. Han har torr humor i alla fall. Ja, jag behöver för humor. Hur mår ni då? Humor. Heja Felix! RBB! Heja! Mitt på andra varvet kom min första riktiga mentala dipp. Jag hade över ett halvmaraton kvar. Och för första gången tvivlade jag på om jag skulle orka. Då hör jag någon ropa. Är det inte Maxa-livet jag ser? Av alla platser, av alla ögonblick, så var det här det hände. Mitt på Ironman. På min 20-årsdag. På min livsdag. Mitt första fan. Någon jag aldrig träffat. Men som följt min resa genom ultraklassiken på YouTube. Victor berättade att han hade köpt löparskor för 6 år sedan. Och lovat sig själv. En dag ska jag göra en Ironman. Och nu sprang han bredvid mig. Det var som om Ironman var en sammanfattning av hela barndomen. Allt föll på plats här. Och plötsligt fick jag tillbaka energin. Och nu fanns det inga ursäkter. Vi ger inte upp, aldrig! Vi ska aldrig upp! Det är Goggi som är Hampel och Oliver och jag ska slå honom. Säg om det där en gång till. Oliver och jag ska slå David Goggi. 100 Felix! Så jävla grym du är! Du har så mycket som väntar för dig. Kroppen överraskar alltid. Den klarar mer än vad du någonsin tror. Anger!
Anger! Anger! Anger! Anger! Så jävla snyggt, Anger! Kämpa, Anger! Anger! Woo! Frågit varför, Anger? Kom igen! Vi älskar dig, Anger! Real life Ironman, Anger! Du är alltid vår Ironman! Ibland undrar jag varför vi gör det. Väldigt ofta undrar jag faktiskt varför vi gör det. Nu ser jag inte vart i målet. Anger, njut! Njut, Anger! Kör, kör! Att säga jag pallar inte, jag orkar inte. Det är en illusion, en bortförklaring. Heja! Säg heja, Anger! Heja! Heja, Anger! Heja! Allt handlar om din inställning. Alltså, det är djurigt. Det är djurigt. Det är så jävla djurigt. Det är helt fast alltså. Är du taggad och vet ditt syfte, då hittar du nästan alltid kraft. Nej, det är faktiskt imponerande. Vad sa du? Det är så jävla imponerande. Ja, faktiskt. Det är så jävla roligt. Visst är det? Så länge du har tydligt varför, då finns det ingen dag du inte orkar. Du kommer ha energi. Heja! Jag har suttit så här. Det som är stressat. Att ni djuret springer på savannen. Trött som fan ibland. Man får stå i bilen. Ja, drick, Felix! Hydration! Trafik till det. Ja, skyldigas. Så Anger! Anger! Kämpa, Anger! Kom igen! Kom igen, Charlie! Kom igen! Let's go! Looking strong. Keep going, Marvin! Kom igen, Marvin! Overtake! You have the opportunity! Can we say overtake? Let's go! För tillfället ser det faktiskt ut som att fansen är tröttare än The Ironmans. Ja, vad tycker du om The Iron, Vad fan? Armin? Energi, någonting man har Ska vi lacka på dem? Eller? Ja, vi ska lacka på Jag tror man har mest impact om man hejar på fansen just nu. Ja, jag tror att vi ska göra det. Vi ska göra det. Du är stjärna, Anger! All uppoffring, alla pengar. Ett 40 varv kvar. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska bara springa. Fortsätt. Yes! Woo! Yes! Anger, du är stjärna! Vi ses vid mål! Jag sprang in till sista varvningen och trodde att jag hade marginal. Att jag bara behövde springa i ett stabilt tempo för att slå Goggins. Jag kollade på klockan. Chocken slog till. All min marginal var borta. Nu stod jag inför två val. Antingen sänka tempot och bara njuta av det sista varvet i barndomen och gå in på en tid under 11 timmar. En tid som var långt över mina förväntningar innan Ironman-resan. Eller kliva in i min livskamp, jag mot Goggins. Höja tempot trots att kroppen har bett mig att sluta. Springa under 5 minuters tempo i 14 kilometer. Jag visste, går jag för det här finns det en chans att jag går in i väggen. Båda valen var värdiga. Men det var ett val jag skulle ångra på min dödsbädd om jag inte gjorde. Who's gonna carry the boats? Kom igen, Anger! Kom ihåg lite varför! Let's fucking go! Kom igen! Kom igen, Anger! Sätta! Jag frågade mig själv varje 100 meter. Varför gör jag det här?
kommer vara min all time low. Och varje gång fann jag en ny anledning. Varje gång jag svikit mig själv. Jag ska bevisa för mig en gång för alla. Varje kilometer kändes som den längsta i mitt liv. Felix har satt på sån talang idag. Jag är tom på ord. Grabbarna, de har alla sagt så sjuka saker om hur sinnessjukt det här faktiskt är. Jag tror folk har svårt att faktiskt fatta hur galet det här är. Bland annat av det galnaste jag har varit med om och sett. Sett någon av mina egna ålder. Någon så underdelig. Men det är det absolut sista och jag kan tänka mig att det kan vara bland det värsta just nu. Jag önskar honom all lycka till. Felix, som du ser det här, du är grym och vi alla älskar dig. Kämpa på nu, det här klarar du. Sträck. Mina ben var som klot av brinnande lava. Varmare för varje meter. Mina sinnen började en efter en försvinna. Synen fladdrade. Och världen utanför mig började sakta blekna bort. Nu var det 50-50. Antingen skulle jag nå målet. Eller så skulle min kropp stängas av. Oavsett vad, sinnet skulle aldrig vika sig först. Ett steg till. Ett steg till. Ett steg till. Han har sprungit just nu, det är 10 timmar och 30 minuter. Han behöver fan ta i alltså. Han behöver ta i för att klara av det här. Med sitt mål han ville. Men han slår det i Goggins. Jag är bara en människa. Jag har varit skitdålig idag. Jag skippade mitt pass. Jag slösar så mycket tid och energi och framförallt mental hälsa på att hålla på så här. Jag prokrastinerar. Jag chillar aldrig. Och anledningen är varför jag hamnar efter hela tiden. Det är för just det här. Kolla mobilen, prokrastinera och sånt där. Kom igen Felix! Kom igen Felix! Med 4 kilometer kvar så gav kroppen sig. Men inte sinnet. Den fortsätter att kämpa. Kom ihåg ditt verkligen, kom igen! Heja, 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 heja! Vi är alla med dig, Anger. Vi är alla med dig. Du behöver inte prata. Det bara gå. Kämpa. Vi är alla med dig. Till slut fick jag inse. Oavsett hur mycket sinnet vill framåt. Så finns det inget mer att ta från kroppen. Jag simmar. Jag kommer klara mig gående dit. Gå då. Då går du. Det är ingen fara. Kom igen. Jag visste. Men fortsätter pusha nu. Då kommer jag svimma innan jag går in i mål. Anger säger att han kommer ta sig i mål. Anger säger att han kommer kämpa. Anger säger att han måste göra det smart. Det var världens längsta kilometer till nästa vätskstopp. Det enda jag tänkte på. Felix, vad den gör, svimma inte nu.
Jag var inte ensam. Anger säger att vi behöver inte oroa oss, han kommer ta sig i mål. De orden litar vi alla på. Vi vet att du kommer klara det, Anger. Vi känner dig. Han har kämpat så jävla hårt. Han kan knappt gå, han kan knappt se, han kan knappt... Han ser helt blek ut, han ser ut som spöket lådan. Jag måste gå ikapp honom. Han sa att han mår bra och att vi inte ska vara oroliga. Tänk dig känslan när du kommer i mål. Han ska i mål. Jag har aldrig källat ut i klasken för att inte komma i mål. Och jag har gjort allt för att nå joggings tid. Och jag lovade mig själv att göra det. Och det är viktigt att jag gjorde allt. Nu gäller det bara att komma i mål. Men simma nu kommer jag bli säkert diskad och inte köra mer. Då, det tänker jag inte se. Så att bättre är jag tar det lugnt, går. Man får ju gå. Och sen tar jag lite där. Tar 5 minuter. Sen joggar vi superlångsamt. Eventuellt går sista 3 kilometer. Yes. Jag har till 16 på mig. Looking strong. Yes, Anger. Gäller kanske lite grann. Snyggt jobbat. Vi är nästan där nu. Det har aldrig handlat om att allting ska bli perfekt. Det har egentligen aldrig handlat om tider. Maxa-livet handlar om att oavsett vad som händer alltid gör det bästa av situationen. Lite till. Jag får ta lite paus på. Jag kommer ihåg. Och när du är nere, när du är uträknad, då handlar det om en enda sak. Att resa sig igen och fortsätta. Har vi Felix Anger som kämpar och kämpar. Vi ser verkligen hur han krigar sin väg framåt. Trött, men han ger inte upp. Grabben har pannben. Grabben har pannben. Det kommer Nils också. Bra Anger! Shoot!
tjurar. Man ser det. Det är ingenting kvar nu. Kriga igenom det. Sista. Mata på. Kom igen Anger! Kämpa Anger! Kom igen Anger! Kriga bror! Anger, steg för steg. Stenhårt. That's the Swedish David Crockett. Anger! Anger kämpar på som ett djur. Inte mycket kvar. Men den här grabben, han ger inte upp. Han besitter den största kraften av pannben. Vi önskar er allt lycka till. Felix, och vi älskar dig. 20-årsdagen. En Ironman. Det är inte så mycket snack. Upp 05. Drar av en Ironman. Fyller 20. Vilken dag. Alla sömnlösa nätter Anger. I lumpen. I kyla. Alla timmar. Alla tuffaste moment. Snart i mål. Anger är snart i mål. Till framtida Anger. När du är klar med loppet. Tänk vad du har gjort alltså. Var stolt över dig själv. Du är snart klar brorsan. Kom igen brorsan. Kom igen Felix. Jag är med dig brorsan, jag är med dig. Kom igen Anger. Det är en anledning varför Felix som springer här. Inte jag om du springer Anger iväg. Jag har också vapen. Det är vapen. Kom igen Felix. Jag är fan tröttare än dig alltså. Fy fan. Seriöst, fan sista spurten ju. What the fuck. Alltså, jag håller på att dö. Fy fan, jag ser alltid. år. Ett enda ögonblick. Oskar Westin, du har Anger! Sola! Ringer klockan! Ringer klockan! Anger! Det ser ut som en bildar glädjen i solen på Kalmar Stortorg 2025. Med världens bästa Ironman. Det är vi som är det. Han vet om det. Och nu kommer han kliva på målraken för att njuta av Kalmar-publiken på världens bästa Ironman. Han heter Felix. Felix, you are an Ironman.
Jag kanske inte tog det vid Gogis tid. Jag kanske inte gjorde superklassiker. Men jag gav fan allt! Och det är det som räknas i den här världen. Jag försökte på det omöjliga. Jag visste att det skulle bli svårt. Men jag vägrade ge upp. Jag vägrade ge upp. Yes! Till er där hemma. Låt ingenting gärna stoppa er. Det är bara illusioner. Du kan skapa exakt det du vill i den här världen. Men du måste tro på det. Och inte ha några ursäkter. Jag är fucking Iron Man! Yes, man! Jag sprang knappt och jag kunde ännu inte hålla upp med honom. Han är fantastisk den här jäveln. Hej! Hej! Det var bästa rocken. Du är så verkligen älskar. Anger! Hur känns det? Hur känns det, bror? Jag är så fucking stolt. Du ska det vara! Du ska vara så jävla stolt att du har gjort det här! Anger! Anger! Det här är en Iron Man! Han har brorsan. Det här är grymt jobbat. Så vackert. Vi ska stå där, krama mamma. Varje dag i lumpen. Alltid backa. Så jävla duktig alltså. Så jävla duktig. Så jävla duktig. Hur fan vad grym. Hur känns det? Jo, det känns bra. Lättad. Vilket äventyr! Ja, verkligen. Vad fick han på tid då? 11:09. 11:09. Nej, grymt. Det är grymt. Det är hans absolut första. Det är jättebra tid. De är ändå segarna som håller på med det. Ja. Precis efter. Vad är det här? Tårta till Felix. Som är för hans födelsedag. Sorry, alltså jag är så trött. Vi är så jävla trötta allihopa. Alltså, jag har fucking knegat hela dagen. Sprungit, kämpat. Nils har lagat brudar. Och så gör de gjorde det. Slog han Goggins som han ville? Ja, alltså han slog ju Goggins första tid med rätt bra. Alltså med typ 30-40 minuter. Fan. Nej, det var ännu mer tror jag. Så, Anger ska firas ikväll. Ska Då smällas. kom han typ 6:59 av 6:950. Vad ska du smälla på henne också, Armin? Eller vad sa du? Om du vill då. Jag fucking gjorde en Iron Man. Jag var den hela ultraklassikern. Och jag gjorde det så jävla bra jag kunde. Boysen och mamma och pappa varit där och stöttat hela dagen. Jag har slitit där ute. 18 mil utan att stanna på cykeln.
Jag sprang. Jag var så fucking slut. Men jag vägrade ju upp. Jag var helt fucking död. Sen boysen, de sprang med mig i hela sista biten. Vi joggade in i mål. Och jag gjorde fucking Ironman på ändå en jävligt bra tid. Bättre än majoriteten här. Och det här, personerna här är helt jävla sjuka. Det är de absolut snällaste, finaste och absolut mest tävlingsinriktade människorna. Det här är inte vanliga människor. Och funktionärerna och Kalmar, jag har aldrig varit med om något sånt där. De var heja fram överallt på stod det folk. De sa mitt namn, sjöng för mig, allt sånt där. Och det går inte på en bättre 20-årsdag. Det går inte på en bättre 20-årsdag. Jag var där. Ja, jävlar. Grattis. Vilken press. Grattis. Vilken press. Det blev ett bra konto på det. Det blev riktigt bra. Det var nästan bra till... Lite för bra. Ja, faktiskt. Ja, Jesus. Jag tycker du lägger ner det där däcket. Nu kommer det in på marken. Vi löser det sen. Och lite massage. Kommer inte följa igång. Ja, wow. Jag tror inte synd om dig. Alltså wow, vilken jävla pers. Efter så satt jag i så här cooldown-rummet. Tog massage. Åh, la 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 la! Happy birthday to Alice. Happy birthday to you. I'm gonna fix your fucking happy birthday to you. Happy birthday to you. Fucking bra det. Fucking bra det. Vet ni, när jag satt där, jag tänkte just på er grabbar. Jag började gråta över hur mycket vi har gjort idag och hur mycket det betyder att ni har varit här och sett det här. Det här är grädden på mosen, eller tårtan på mosen, jag vet inte vad man säger, men nej, fan tack så jävla mycket grabbar. Det ska inte vara samma ut eller mer, nej, utan er, så säger man. Och där, jag måste säga, när de sista kilometrarna, what the fuck, alla springer med. Alltså jag bara, vad händer med mitt liv? Varför gör jag det här? Och så, nej. Så kollar jag på er så förstår jag direkt varför jag gör det. Jag säger bara att jag förlorar då. Om det är något viktigt, om det är något roligt så kan jag alltid göra saker. Så har vi någon tårtgrej? Jag är fan sugen på... Glasljuset. Okej, jag önskar att jag kan gå lite grann imorgon. Det var för Felix, 20 år, Ironman. Hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Tack killar. Bra. Det här är typ den finaste medaljen. Jag ligger bakom kameran, lite snabbare kameran. Där är gammal. Jag kanske inte blev miljonär på min 20-årsdag. Men att avsluta barndomen här, som nybliven Ironman på Heroes Hour. Det är för mig mycket mer värt än miljonen. För i en värld där AI kan skapa vad som helst, där dopamin finns överallt, så är det som skiljer oss åt. Vår historia. Vårt varför. Våra drömmar. För det kan ingen ta ifrån oss. Och här, på världens bästa Ironman. Här ifrågasätter ingen dig. Här tror de på dig. Här stöttar de dig. Här är mänskligheten som bäst. Han är 78 år i en Ironman. Och nu kommer vissa inte få Ironman. De är alltså för långsamma, ingen Ironman. Och Mr. Goggins, han får passa sig. Jag har 3 försök på mig. Och det här är sannolikt inte min sista Ironman. 2400 atleter har tagit sig i mål och valt att göra sin dröm och sjunga med i stånd i ljus. Jag försöker leva
som om livet var en enda stor film. Och ibland känns det bara som en naiv tanke. Från 06.30 på morgonen till 23.20 på kvällen står vi enade. Men när man står här, på toppen av isberget, på sin 20-årsdag, på sin livsdag, med boysen, med stad och ljus och ett hav av människor som sjunger med, då känns det verkligen som en film. That reason is you, the people of Kalmar. Tack så mycket! Det är det som är kvar. Jag har inte tagit. Jag ser ingenting. Det här momentet har drabbat hela året. Jag har varit på mina cykelpass och de ropar: Felix, you are an Iron Man. Jag kliver in på mållinjen, går ner på knä, gör så här. Och vart? Det finns bilder där. Jag är lyckligare än vad jag någonsin har varit. Jag får det 20. Jag har en kompis här. Och sen det här momentet. Att de står framför er. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså. Ja. Vi älskar Anger. Vi älskar Anger! Och där! Han är här! Han byter med mig! Jag gjorde det. Från vision För en ultraklassiker. till verklighet. Jag har nu ett levande bevis på att inget kan stoppa mig från att maxa livet. Men tänk om jag inte hade gått för det. Tänk om jag hade gett upp vid min lägsta punkt. Och tänk om den där galna idén du bär på är just den som kommer förändra hela ditt liv. Du har bara ett liv här på jorden. Och jag lovar dig, när du ligger på din dödsbädd kommer du aldrig ångra Jag gav fan allt! Jag är fucking Iron Man! att du gick för det. Det här är bara början på maxa livet. Så låt oss göra det tillsammans. Klicka på knappen, dela det här med en vän och så ser vi till att maxa livet ihop. För vet du vad? Jag har redan en ny vision och jag kan inte vänta till att göra den till verklighet. Men först ska jag maxa återhämtningen ett tag. Tack för att du har tagit del av ett livsverk. Det är bara att följa hans YouTube-kanal och se allt han har framför sig. Det där livet är någonting man inte vill missa. Min bil håller på där,